gillar rullstolar. Men hallå, är du fortfarande sur? Va? Nej, men jag tyckte bara det var jävligt onödigt. Vad ska jag göra för att du ska förlåta mig? Okej, säg vad jag ska göra. Bara skärp dig lite. Fan, jag har ju sagt förlåt. Jag måste kissa, för nu är det. Ja. Tack så mycket. Nej, men hej! Jag visste inte att du skulle komma. Ja, vad gör ni då? Nej, men vi hänger bara lite. Alltså, ni vet att det luktar ända upp i vägen. Va? Har du också rökt där? Ja, men det är lugnt. Ella, jag måste verkligen kissa lite. Ja. Alltså, jag är fan den bästa här. Nadja, vad är det? Inget gör det här. Va? Varför? Nadja! Lägg av! Nadja! Nadja! Stanna då! Nadja! Här. Vad ska du? Jag vet inte om jag avreagerar.